Svenska ubåtar har alltid utvecklats och byggts utifrån de särskilda krav som finns i Östersjön. De kan röra sig dolt och ljudlöst och även parkera på havsbotten under långa perioder. Men de kommande ubåtarna av Blekinge-klass tar de här förmågorna ett steg längre. Den nya undervattensslussen, kallad Flexible Payload Lock eller Multi-Mission Portal, ger unika möjligheter att undersöka vad som döds på botten. Med hjälp av den här slussen kan autonoma eller fjärrstyrda farkoster skickas ut så att operatörerna ombord kan studera vad som finns utanför. Operationerna kan vara defensiva, som att övervaka och skydda kritiska installationer. Men möjligheten finns att även genomföra mer offensiva insatser, som att förstöra främmande anläggningar på svenskt vatten. Också placera ut såväl som hämta in utrustning på stora djup, utan att någon på ytan ser vad som görs på botten. Det kommer även finnas möjlighet till att slussa ut och in dykare den här vägen. Blekingebåtarna kommer vara unika och världsledare på detta område. Genom förmågan att dolt uppträda, kombinerat med slussen och de mest avancerade sensorerna, kommer ge oss inom flottiljen helt nya verktyg för att säkerställa och skydda Sveriges säkerhet och oberoende. På ett område där vi idag är starka blev vi nu ännu vassare.